God morgon, Jörgen. Vi har fortfarande inga brytpunkter förresten, så om du undrar det. Navigationsljus är på. Syrgas. Och hyv. Tornet har gett oss klartecken. Så, Airfix taxi här. Jag har fattat. Shooter taxi här. Petter Blå har starttillstånd när helst vi önskar. Ettan räknar ner. Starten är zon 2 om 3, 2, 1, nu. Tvåan roterar. Ettan, kolla ställ. Fattat. Krävs inte mycket för att man ska bli störd i sin vanliga rutin. Precis när jag skulle röra. Precis när jag roterade så jag tog tag i spaken, så la den ju liksom, då aktiverades joysticken och då var min slider inställd på max zoom, så att helt plötsligt såg jag bara en del av head-up displayen. Det var lite störande faktiskt, så jag missade den här istället. Stingray rapporterar att specialstyrkor har siktat en Tu-95 Bear.
Startar från Sochi. Ja, vi ligger kvar på dryga 300 grader. Uppfattat. Jag tänkte försöka ta mig lite närmare. Behåll navigationsljusen, för du är nästan helt svart utan dem. Sakta ner. Jag kommer lite väl nära där. Eller kör jag inte tillräckligt nära för att vara... Men jag känner att jag är på väg att passera dig och det är inte acceptabelt. Någon gång behöver jag verkligen lära mig hur man flyger i formation. Det är lite störande att inte kunna den saken. Jag har radarkänning. Det är nog F5-orna. Radarkänningen är klockan 11. Tally är 5 år, klockan 11. Det är planen vi ska avlösa. Yes. Norrmännen verkar ha haft en lugn morgon.
Ja, kontakt med vojen ungefär 60 km bort. Uppfattat. Jag bekräftar radarkontakt klockan 12. Pop-up group put on bearing bearing 318 för 70 74 318. Stämmer. Uppfattat, stänger av navigationsljus. Navigationsljus är avstängda. Det flyger mörkt. Fenced in. Repetera. Fenced in. Uppfattat. Vi har tappat ett fartyg ur konvojen. Okej. Jag har inga fiender inrapporterade. Kan vara sjömålsrobotar från Satumi. Kom ihåg att de placerade ut ett batteri Silkworms där av just den här anledningen. Problemet är bara det att vi har inte riktigt utrustade för att skjuta på Silkworms. Nej. Inte riktigt vår område expertis. Ser stort rökmoln klockan 12. Ligger nu på kurs 310. För grupp, fiendgrupp. Jag har fattat. Jag håller mig lite utspridd så att jag kan agera spaningen lite närmare konvojen också. Se vad som finns mellan oss och dem så att säga. Konvojen har mig lyst. Ja, öka fart för att hinna fram till fienden innan de hinner reagera eller agera mot konvojen. Uppfattat. Verkar det också som ett mindre rökmoln kommer från tätfartyget. Jag ligger i beredskap i händelse att du behöver uppbackning. Det är en fyrgrupp, så det vore väl bra om man hade bara en rote i alla fall minst in dit. Det är uppfattat. Jag går lite närmare och behåller visuell kontakt med dig och följer dig in. T113, 35 miles. Trea, etta, trea bekräftat.
Det verkar mycket riktigt som att tätfartyget har tagit en träff, men de flyter fortfarande. Inte så mycket vi kan göra åt det. Verkar inte så. Miles. Vi får se om Jorgena kan slå ut batterierna på något sätt. War Rules of Engagement förbjuder oss att flyga över land. Rätt sagt, flyga över ett land som inte är Jorgen. Sen så är det vad som är Jorgen en definitionsfråga. Frågar du Jorgena så flyger de absolut över Jorgen. Frågar du oss eller ryssarna så är det tydligen inte Jorgen. Jag har tally, 2 stycken rakt fram. 2 UFO. Tally 4 UFO, klockan 12. Ja, visual. Uppfattat. I alla fall på 2. De verkar flyga i en linje. Jag har de bakersta 2 här. Jag går in bakom de bakre 2. Jag vill inte ligga framför dem direkt. Jag saktar in och skyddar din rygg så länge. Visuell kontakt, SU-17. De är merged. Jag har fattat. Här killen går mot mig. Fox 2. Splash. Bekräftar träff. Jag går mot de 2 som går mot konvojen. Du tar killen som är bakom mig, okej? Okay? Ettan, kan du bekräfta målfördelning? Ja, jag ska försöka få en visual på dig och den killen bara. Jag fäller facklor. Fox, du. Shooter, Fox, du. Jag har försökt leda in en robot mot vardera plan nu, så får vi se om det funkar. Yes, jag har... Den ena fäller sin last. Roboten ligger tätt på honom, men den kommer missa. Båda robotarna missade. Jag tror att jag har 4 dem på för stort avstånd. Shuro har 3 robotar kvar. Jag plockar killen som är på väg in mot konvojen. Jag uppfattar att jag har en som försöker sticka av här. Jag tar honom. Fox, du. Han har 4 sina raketer. Splash. Fox 2. Jag fick upp de konstiga meddelanden här som inte stämmer med chatt. Nej. Ah, ja. Unknown AJS 37 damaged. Airfix AJ. Ja, jag fick också upp dem. Jag har inte sett dem förut. En tjomme där går in med akan mot denna fartygen. Jag låg precis ovanför den. Jag tappade honom. Han sköt precis. Eskortfartygen skjuter. De sköt ner dem. Eskortfartyget har skjutit ner åtminstone en fitter. Jag har plockat 2. Hur många har du plockat? 1. Men då så. Då är det du som är mitt över... Jag ligger bakom dig.
Ja, jag fäller en fackla för att markera. Ja, när det var, jag såg det. Hur många robotar? Två. Två. 74 år. Borde vara samma här. Jag är lite missnöjd. Jag hade hoppats på att 24-orna skulle bete sig lite bättre. Jag sköt en av dem på alldeles för långt avstånd. Så samma det här. Jag sköt två av dem på för långt avstånd. Så. Ska vi kolla picture. Clean för tillfället. Det är uppfattat. Bränsle. Ja. Bränsle är helt okej. 85%, så det får man väl. Jag ligger på exakt samma faktiskt. Ja, vi skulle väl gått ut lite mer aggressivt kanske och tagit dem tidigare. Världen är full av vad man borde ha gjort. Ja. De var inte lätt lastade, de där georgiska Su-25-orna. Vad ägnar de sig åt? Ja, de hade ju 10 miljarder bomber. Vet du hur det har gått för dem i deras anfall? Nej, jag såg bara att de var på väg ut. Uppfattat. Du hade två robotar, du också. Ja. Dessvärre så kan det innebära att vi behöver sticka tillbaka för omladdning. Närmaste bas för oss kommer vara Senaki. I den mån Senaki överhuvudtaget kan kallas nära någonting. Men... Kurs 104 då. Jag är inte helt säker på att vi behöver ladda om nu dock, men vi kommer behöva göra det förr eller senare. Eller vill du sticka och ladda om så tar jag patrull så länge jag har ammunition. Vi har ju fyra robotar, det räcker ju till en fyrgrupp menar jag. Okej. Om vi inte fuckar upp så jag vet inte. Då stannar vi så länge i alla fall. Jag bryter av åt andra hållet och tar mig in lite närmare kusten och ser om jag inte kan sniffa upp något.
Härlig helikopter. Jag anfaller. Två helikoptrar åtminstone. Fox 2. Helikoptrar fäller facklor. De lyckades lura iväg en av mina robotar. Jag har visuellt på robotar och facklor. Åtminstone två helikoptrar av lättare sort. Jag tänker ge nästa robotanfall lite mera avstånd så roboten har tid att manövrera. Sen kommer jag sticka med full gas mot Senaki och ladda om. Där har vi dig. Fox 2. 74 är iväg. Splash. Shooter, RTB Senaki. Kurs till Senaki är 1-0. Men som sagt, jag kommer gå full fart till Senaki och ladda om. Ja, för nu har vi ju ingenting som står mellan oss och, eller mellan fartygen och land. Det är liksom det som är anledningen till att jag verkligen vill skynda på mig också. Jag har rapporterat in till Colki i alla fall att jag är på G. Jag tappade ögonkontakten med helikopterna. Jag har fattat. Så att jag vill ligga på låg höjd och manövrera, för jag ser liksom ingenting. Ny kurs 096 till Senaki. Colki, infield 2-1, inbound. Jag ligger inte ens på samma frekvens. 1-3-2. Där. AM. Colki, infield 2-1, inbound. Fyrgrupp L-39 airborne. Uppfattat. Jag rör mig så snabbt jag kan. Senaki svarar dock inte på anrop av någon konstig anledning. Colki, infield 2-1, inbound. Du pratar med Colki. Det är de jag ska prata med. Ja, det är Senaki. Just det, Senaki heter det. Så i det fallet så gjorde jag faktiskt helt rätt. Mm.
Och jag har kollat radiofrekvensen och allt sånt också. De svarar helt enkelt inte och de får ta konsekvenserna av det. Vi får bara hoppas att finnarna har robot 24J och robot 74 att lassa på. Ja, du får kanske köra robot 24. Beror på vad finnarna har i lager där borta. Vad Georgierna har i lager för den delen. Ja, då är det ju typ bara robot 24 som gäller. Eller motsvarande. Vore inte ironiskt om de laddade atollrobotar på den här kärran? Jo, men precis. Colkey, infield 2-1, inbound. Jag har flygfältet visuellt. Colkey, infield 2-1, inbound. De svarar fortfarande inte. Och kanske inte har vaknat än. Colkey, infield 2-1, inbound. Jag prövar med en annan preset och se om det fungerar bättre, men det gör inte. Ja, de kan inte säga att jag inte försökt kontakta dem i alla fall. Förhoppningsvis är L-39 inte världens största hot mot konvojen till att börja med. Det vet man inte. Det var därför jag sa förhoppningsvis. Så, planet är trimmat för landning. Fox 2. Splash. God jaktlykta. Jaktlycka. Det är på att säga jaktlykta. Revisatorn är igång. God morgon, Senaki. Det är kanske dags att ni vaknar nu. Fox 2. Jag ger dem ett försök till att faktiskt... Och splash. Colkey, infield 2-1, inbound. Fx, RTB. Uppfattat, men är du också Colkey, eller? Jag ska kolla vilken som är närmast. Jag har inte för avsikt att vänta på marken, bara så att du vet. Utan min tanke med hela den här övningen är mark, ladda om, kör, typ. Ja, nej, jag tänker... att du behöver göra någonting sånt. Nej. 59 miles. Miles. Ja. Jag kör sen Lucky också. Jag fattar. 96. Du borde i alla fall inte ha någonting att frukta kring baserna. De är skyddade av eget luftvärn.
Revan Samuelsson är igång. Vi har landat. Kopplar ur reversatorn. Exit. Och så ser vi till att få en omladdning på det dubbla. Påfyllning av bränsle, påfyllning av facklor. Request refueling. Request copy. Rearming. Copy. Jag står mitt på banan nu, bara så att du vet det, men jag borde förhoppningsvis vara klar innan. Picture enligt radarstationen som jag står precis bredvid är mindre trevlig. Picture har åtminstone en helikopter kvar och två stycken L-39-or samt två MiG-29 i luften. Men MiG-29-orna verkar vara mer fokuserade på att gå efter de georgiska Su-25-orna. De georgiska Su-25-orna har fortfarande inte fällt sina bomber av någon outgrundlig anledning. Det är min förhoppning att åtminstone att eskorten kan kämpa av två L-39 och en helikopter i alla fall. Bara så du vet, jag står till vänster på banan. Jag ser till att teknikerna får springa ut hit med allt de behöver. Står du mitt på banan eller långt in på banan eller långt nära på banan? Jag skulle säga att jag står nästan, ja, nästan exakt i mitten på banan till vänster. Jag lyckades faktiskt få till en riktigt praktlandning, så jag stannade rätt fort. Men jag borde ju ha tänkt på att faktiskt taxa in, men jag ville liksom inte slösa bort den tiden. Jag trodde du skulle vara längre bakom mig än vad det faktiskt är, så jag ber om ursäkt för det. De är nästan klara med bränslet i alla fall. Refueling complete. Bränslet är klart. Det är bara att hänga på nya robotar. Så jag kommer antagligen kunna röra mig bort från banan. Eller i alla fall röra mig framåt så att jag inte är i vägen för dig. De har 74 här förresten, om du undrar det. Rearming complete. Ombeväpningen är klar, jag rör på mig. Jag rör mig bort till banänden och förbereder att starta så fort du har landat. Det är uppfattat. Lite beroende på vart du är och hur lång tid du tror att det kommer ta. Jag är inne på lång final just nu. Uppfattat. Fartyget har avlossat en luftvärnsrobot mot L-39-orna. En L-39 nedskjuten. Shooter svänger in på taxibanan så länge och förbereder för att inte vara i vägen. Ställ ut det. Petter Blå 1, holding short.
Ja, nu står jag i vägen trots allt. Fan också. Men jag står i vägen långt borta. Du landade till höger, eller hur? Ja, hyfsat i mitten. Okej, då ser jag till att sticka så långt min höger som jag kan. Jag ser att du har landat där borta så. Yes. Yes, jag ser dig. Jag drar iväg då. Ja. Shooter roterar. De georgiska georgierna verkar vara leka med MiG-21, så jag går på MiG-21 först. Jag menar, om de nu har bjudit upp en MiG-21 till dans så känns det lite oartigt att inte hjälpa till, så att säga. Var det här med att man behöver trimma om det förbannade planet igen. Grader 30 miles. 302 grader. Han flyger in mot land, riktning öst, nordöst. Uppfattat. Ut till jaktrobotar. 310. Jag tror jag ser honom på kondensstrimmorna. Fyrgrupp SU-25 upptäckt. Uppfattat. Fortfarande över land. På väg väst-sydväst. Det är uppfattat. Uh, 80 miles från din position. Jag sätter igång efterbränningskammaren och ser om jag inte kan avsluta den där myggen väldigt fort och sen så gå mot surfämnena. För han gör vackra kontmanövrar där uppe med sina kondensstrimmer, tror jag i alla fall att det är han som gör. Någonting gör i alla fall kondenser rakt framför så. Ja, han är invänd. Fight. Vi går in och hjälper våra georgiska vänner. Det är därför vi är här. Är fiskklar att starta. Uppfattat. Mycket radar både från oss och ryska. Sorry, fel av mig. Jag hade ju inte svenska mekaniker. Vad var det de hade missat? De hade stått och rökt medan de fyllde på bränsle istället för att hänga robotar. Yes. Tally georgisk SU-25.
Taliorgisk. Talimig 21. Har du visuell MiG 21? Svar ja, Fox 2. Han fäller facklor. Splash! Haha! Där fick du! 293 grader, 49 miles till SU-25. Varning, du är, kommer passera nära landbaserat luftvärn. Det är uppfattat. Jag fäller två facklor och drar mig därifrån. Jag drar mig ut till sjöss innan jag tar hand om fyrgruppen. Dock nyttigt för luftvärnsskyttarna att få se deras flygplan beseglas. Jag fixar det bara. Kör vi lite mer trim åt det hållet. Vi har fortfarande en helikopter i närheten av konvojen dock. Vi har också återupptäckt SU-25-orna. Jag går på Sukhoi-erna. Jag tror att en ensam helikopter är någonting eskorten kan klara av. SU-25-orna kommer vara en helt annan historia. SU-25-orna är prioriterat mål. Fint. Nuvarande last 274 eller ja, 274 224. Jag försöker hålla mig utanför radarportén för fiendens landbaserade luftvärn. Ny kurs till målet 304. Bekräftar kurs nu 304. Jag ser massor av luftvärn kommer från konvojen. De är 25 miles från konvojen. Ditt avstånd är 19 miles, 290 grader. Det är fint. Det är nästan så jag borde... Om de flyger så lågt borde jag nästan se om jag sjömålsradarn, tycker man. Angels 6500. Jag har fattat. Så
Så du är ungefär jämn höjd med dem. Höjdledes. Det är uppfattat. Kurs 259. Scratch där, 260. 10 miles. 260, 10 miles. Fan också. Jag har dem. Vi sätter på segervittningsmusiken. Jag har dem rakt framför nu. Uppfattat. Fienden bär last tung attackraket. Tänker ta mig tid med de här jäklarna. De manövrerar. Ja, jag är fortfarande 40 miles bort så att du får klara dig en stund utan mig. Det ska vi nog försöka göra. Fox du. Splash one. Det är när försöker ta höjd. Det är dumt, därför att jag har mycket mer motorkraft än vad de har. Fox du. Splash! Jag ser dem. Jag ökar farten. Det verkar som att han försöker skjuta kanon på mig. Inte för att det verkar gå så bra, men... Det är konstigt. Antingen så är trimningen... Drar du dem hitåt? Vad sa du? Drar du dem hitåt? Ja då. Vi har Vampire in the air. HJ 2, SSN 2 stycks. Jag har uppfattat. Jag fäller facklor för att markera deras position. Ja, fan också. Ja, jag har blacked out. Facklor. Ja, visuellt på dig. Ja, jag har blacked out. Jag vet inte hur. Ja, du är på väg ner mot drickat.